Ja, det är YouTube-premiären det här då. Kan du klippa in i början? Faktiskt lite pinsamt när bilen är så här skitig. Sanne heter jag, bor i Järvo utanför Sandviken. Och jag har den här 745-an som en del kanske känner igen. Ja, just nu så håller jag på att bygga garage hemma då. Så när väl det är klart till våren kanske så ska man väl sätta fart lite mer med den här. Och försöka få ordning på honom och köra lite mer. Ja, det är en svart 745 88 som jag köpte 2014. Först bara som var som brukis, men sen spårade det lite grann. Så jag satt på coils, USA-front, ja, fake-fälgar, sänkte han, gjorde han hyfsad då. Sen under vintern stoppade i M60 och det blev bara sugmotor till en början. Så ja, nej, det var 2015 då, jag stoppade i M60, körde sån sommar, hade kvar all inredning, bara använde som brukis, hade roligt liksom. Sen till 2016 så ville jag väl ha lite mer effekt och köra lite gatubil och sånt där. Så då satte jag på turbo, styrvinkelkit, blev bur, ja, så drog till gatubil, körde där, träffade Johanne och grabbarna i Violent. Blev man en del av det då, så har vi bara gått ut för sen dess. Ja, vi kan ju börja med motorn då, den är väl mest intressant kanske. Det är en standard M60 med Max ECU och en Garrett Turbo från en lastbil, inte vet jag. Något jag hittade på Blocket, slängde ihop, fick massa effekt. Ladda 1,2 bar och får ut 643 hästar och 920 newton på hjulen då, som PPF har mappat. Nej, vi går från motorn bakåt då. Ja, drivlinan, ja, det börjar så här att jag burnade som fan på driftbash och det blev viral succé med Marcus Lundell. Fick typ några miljoner visningar där och sen hörde Tennessee av sig till mig och ville ha samarbete då. Så då slängde vi ihop ett paket till M60 med Lexus-låda, diesel-låda då från Lexus. Och så sitter det dubbelskiv i 184 mm lamell då från Tennessee som har funkat bra. Ja, sen bakaxeln är från bakaxeldelar den också. Den bytte jag samtidigt som motorn då till 315 tror jag, utväxling och torsendiff. Har inte kört av en enda drivaxel sen när jag bytte det då. Ja, något som sticker ut är väl kylningen i bak då. Den är den största skeva kylan, som det är väl någon Kina-kopia typ. Och sen är det aluminiumslangar från någon ventilationsfirma. Kommer inte ihåg vad det är för diameter. Ja, de är jävligt grova i alla fall. Det var lite roligt när jag köpte plastrutorna, för de är från Badass Parts och han beställer från en återförsäljare i England då. Och då skärde de ur, ja, för kylan då, eller vad heter det, för förrören. Och de lär ju så här dubbelkolla flera gånger, var det säker? Ska det vara så här stort jävla hål? Vad ska den vara till förbi liksom? Men så det var lite roligt. Ja, så sitter det en fullbur från Finesse som Profab har svetsat i. Det är en driftingbur
Men den satte jag i 2016, så följer inte dagens reglement om man ska tävla, men den duger så länge. Och kardantunneln också, provfabgjort, så stort man får ha då i drifting. Om man skulle vilja tävla någon gång så är det godkänt i alla fall. Så jag har försökt hålla mig inom ramarna för det som är godkänt då i drifting Sverige. Men sen fälgarna då. Jag ville ha lite japanstuk, så det fick bli japanska fälgar då. Vids Kranse Cerberus 2 med 9,5 i fram och 12,5 i bak. 18 tum. Och bromsarna då kan vi ta nu då. Det är R-ok i fram. Jag körde R-ok i bak först också, men det krånglade så jävligt med hydrauliska handbromsen, så det fick bli dubbla original-ok istället. Så det lirar bra. De gör sitt jobb. Spoilern har en del fråga. Och det är plywoodskiva från Byggmax som farfar har kapat till och fräst av så den ska passa bra. Svårare än så är det inte. Utvändigt då, så ryssbreddare från eBay. Breddar 110 mm per sida. Add-on kit, locket. USA-front då. 760 backspeglar som är lite ovanliga. Inte alla som har öga för det som märker skillnad på dem. Sen takvinge då. Annars är det väl rätt så original utvändigt. Ja, invändigt då sitter ett pedalställ, OBP, sån handbroms också, och växelspaken är NP tror jag den heter, från bakaxeldelar. Med backspärr både till vänster och höger då, om man vill att det ska spärra mot 5an, 6an så man inte råkar få i fel växel. Drar man fullt till vänster har man 1an, 2an, fullt till höger då är 3an, 4an. Stolarna är Evo 2, slit ut hela kabelhärvan och byggde ny från scratch. Slippa allt onödigt. Invändigt är det inte så mycket mer. Jo. Ja, kylaslangarna är AN20 då, i storlek. Fast det är från Hydroscan, så de mäter i gick eller vad det är. Så jag har fått mycket hjälp från Hydroscan med slangarna och sånt där. Ja, motorn styrs av ett Max ECU med Siemens spridare 875 cc tror jag de är. Och 3,5 tums rostfritt avgassystem och en ljuddämpare. Den klarar ljudkraven precis då på gatubil. Ja, fjädringen är BC Coils då, som jag köpte. Jag har haft dem i alla fall sedan 2014 och alltid lirar bra. Håller fortfarande. Ja, jag kör med TXRs stora styrvinkelkit då, med fasta topplagringar. Ja, så har jag byggt om hela framändan. Kapa av bilen vid fjädertorna i stort sett. Och framvaxbalken framåt och tog bort det och har byggt bashboard som Profab har bockat till. Byggdes allt om med intercooler och sånt där. Fram på bashbaren har jag gjort ett fäste för att kunna hissa upp bilen. Så jag börjar med en bashbar i bak. Men det är bara ett rör som håller i kofångaren nu, så blir det bygga till dem med domkraftsfäster här också. Så det ska vara lätt att kunna hissa upp bilen. Tryckrören som jag kör med är 3,5 tum. Och intercoolen är 4,5 tum med 3,5 tums anslutningar. Ja, sen är det oljekylare också då, med termostat och oljefilterförflyttare. Så jag kör med en större diesel oljefilter från Biltema som lirar bra. Allt är i stort sett omlackat nu i samma färg som original då. Invändigt är en beige. Men jag saknar den gröna färgen lite, så vi får se. Den kanske blir grön igen som har varit motutrymme förut. Jag ville ha något nytt, och det är inte alltid man får bra idéer, så då fick det bli beige. Det var snyggt ett tag, men sen ledsnade man på det. Ja, jag var med också. Första gången. Ja, till framtiden då. När jag väl får klara garaget och få in bilen där, så när jag vill göra någonting. Så jag har gått i lite tankar till att byta motor kanske. Jag vet inte. En 6a hade varit coolt. Annars så blir det fortsätta köra med M60 då. Och breddarna är jag inte riktigt nöjd med, så det blir något annat där också så småningom. Ja, ni som inte redan följer mig på Instagram då kan följa mig på pisander_motorsport.